pillar esa. Bing bang boom. Bra missat den strupan. Ja, han bara flyger och ser med håll. Ja. Har du för fan gjort mot nära det också? Ja, det står blir kul. Bättre tyckte jag. Jag först. Let's go. Let's go. Osala. Åh nej. Jo, det är mål. Ja, det är mål. Pass. Bra pass. Michel, bra pass. Jaha! Åh, herregud. Det är bra. Bra spel. Ja. Åh, så ja. Jag mål, Matte. Kom igen. Så ja. Vi har sett den här mackan gången. Prick på Chris! Det är lite kyl att ta ut den. Bra. Och bra passning. Forsberg! Ja, det var med Kristoffer! Jag visste fan inte vad jag skulle göra, fitta, sorry. Ja, det är ingen fara. Jag fick panik, typ. Nej, det är fan, så dålig precis. Oj, titta på Matteus! Oj, titta på Matteus! Han gör en moonwalk! Bra block. Nej! Det kan bli mål, där står ju hängen. Står i vägen.